Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Sommaren är ju en årstid när många tar med sig en deckare till stranden. Det är helt enkelt högsäsong för mysterier. Och medan Claes är på Öland och kanske läser just deckare istället för räntekurvor, vilka han vanligtvis stirrar på hela veckan, tänkte jag att vi här i podden skulle ägna oss åt gåtor, men inte mordgåtor utan ekonomiska gåtor. Jag tänkte de närmaste 4 veckorna köra världsekonomins sommarmysterier här i världsekonomin. För alla vetenskaper har sina olösta gåtor och ekonomin är inget undantag. Och så här i början av semestern så passade väl att börja med det stora och aktuella nu i semestertider mysteriet: varför jobbar vi fortfarande så mycket? Året var 1930 och den stora depressionen i världen hade precis börjat. Miljoner människor var arbetslösa och världen såg verkligen inte särskilt hoppfull ut. Men den brittiska ekonomen John Maynard Keynes blickade, som ekonomer ofta gör, framåt och han var optimist. Keynes skrev en kort och så småningom klassisk ekonomisk essä med titeln Economic Possibilities for Our Grandchildren. Och där kom han med en häpnadsväckande prognos. Inom 100 år, skrev Keynes 1930, kommer mänskligheten att ha blivit så rik att det som han kallade för det ekonomiska problemet i stort sett skulle vara löst. Hans barnbarn skulle behöva arbeta 15 timmar i veckan, 3 timmar om dagen. Resten av tiden tänkte sig Keynes att vi skulle ägna oss åt sånt som verkligen betyder något. Konst, vänskap, samtal, trädgårdsarbete, kanske lite filosofi. Vi skulle beundra liljorna på fälten, skrev han. Och det märkliga är att Keynes på väldigt många sätt fick rätt. Vi blev rikare, mycket rikare. Keynes underskattade faktiskt tillväxten. Ekonomin växte än mer än vad han trodde i sina vildaste förhoppningar 1930. En genomsnittlig person i den rika världen lever idag ett liv som skulle ha framstått som fullständigt ofattbart för någon som levde 1930. Så varför arbetar vi inte 15 timmar i veckan? Vad var det Keynes missade? Det korta svaret är väl att han hade fel om våra prioriteringar, både på samhällsnivå och på individnivå. Keynes tänkte sig väl att när våra grundläggande behov väl var tillfredsställda skulle vi välja fritid, konst, filosofi och liljorna på fälten. Men det visade sig att vi inte riktigt fungerade på det sättet. När vi blev rikare så förändrades våra ambitioner och det som tidigare var en lyx blev snabbt normalt. Ingen behöver ju egentligen en smartphone eller en semester i Grekland eller streamingtjänster, gymkort eller köksöar. Men när tillräckligt många människor har dessa saker så börjar de kännas nödvändiga och då jobbar vi mer för att ha råd med de här sakerna. Ekonomin löser ett ekonomiskt problem och skapar genast ett nytt eftersom den skapar mer och ny efterfrågan. En annan aspekt som Keynes underskattade var människans vilja att tävla. Så har en del ekonomer som kom efter honom uttryckt saken. Harvard-ekonomen Richard Freeman har till exempel använt basketspelare som ett exempel. Tänk på en superstjärna som får ett kontrakt värt 80 eller 100 miljoner dollar för att spela basket.
Man skulle ju kunna tänka sig att en sån person då spelar en säsong, tar pengarna och åker hem. Det räcker ju för att leva i lyx resten av livet. Fast så här beter sig ju inte professionella basketspelare. De fortsätter säsong efter säsong. De tränar, de pressar sig själva, de spelar trots att de är skadade. De vill vinna igen. Och kanske gäller samma sak oss andra, antyder Freeman. Fast i mindre skala förstås. Vi väljer att jobba för att det är lite av en tävling mot oss själva, mot andra. Vi vill uppnå mer, skapa mer. Vi vill inte bara chilla på Öland och titta på liljorna på fälten. Så hade Keynes helt fel då? Kanske. För nu är den här diskussionen uppe igen ju. Vi pratar ju igen om en 15 timmars vecka. Den här gången inte primärt på grund av tillväxt som tar fart i allmänhet, vilket var vad Keynes pratade om i sin essä, utan den här gången på grund av artificiell intelligens. Precis som andra tekniker innan, elektriciteten och datorn, så lovar ju AI att göra oss mycket mer produktiva. Och om maskinerna kan göra mer av jobbet, vad ska vi människor då göra? Det här är ju samma fråga som Keynes ställde 1930. Hans största misstag var inte att han överskattade tillväxten eller möjligheten till ny teknik eller produktivitet. Tvärtom, han underskattade antagligen de krafterna. Däremot så underskattade han väl kanske människan, eller överskattade, beroende på hur man ser det. För än så länge verkar människan alltid hitta nya skäl att fortsätta arbeta och undvika liljorna på fälten eller den typen av livsstil som Keynes såg som ett ekonomiskt mål 1930 faktiskt. Kanske finns det verkliga svaret på den här ekonomiska gåtan. Varför arbetar vi fortfarande så mycket i John Maynard Keynes eget liv? För den stora brittiska ekonomen dog faktiskt själv av överarbete. Andra världskriget var slut och Keynes försökte vara med och bygga upp den nya ekonomiska världsordningen. Han förväntades som världens kanske mest respekterade och definitivt mest kände ekonom att vara med på allt det här. Bretton Woods-förhandlingarna om en ny finansiell världsordning. Institutioner som den internationella valutafonden, hur skulle de fungera? Hur skulle de organiseras? Världsbanken, allt det som kom till efter kriget för att försöka skapa ekonomisk och finansiell stabilitet i världen. Keynes ville hjälpa till, han ville arbeta. Hans fru, den ryska ballerinan Lydia Keynes, försökte få honom att vila, för Keynes var också sjuk. Men Keynes lyssnade inte. Han dog den 21 april 1946, 62 år gammal. En gång sa han att hans största ånger i livet var att han inte hade druckit tillräckligt mycket champagne. Så där har Claes något att tänka på under semestern. Jag är tillbaka igen här nästa vecka med en ny ekonomisk gåta. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.